Hej, Seth Mattsson. Hej. Aktuell med den helt nya kriminalromanen Svekets offer. Mm. I den här nya boken så skildrar du Malmö 1947-48, mitten på 40-talet. Hur såg Malmö och Sverige ut vid den här tiden? Malmö och Sverige befann sig i en väldigt expansiv fas. Industrin gick på högvarv och man letade arbetskraft i princip över hela Europa. Och man bestämde sig att importera italienska gästarbetare och man gjorde det så att säga, med regeringens goda minne. Däremot så var inte den svenska metallarbetarföreningen speciellt, det var ingen speciellt populärt hos dem, så att det ledde till stora konflikter mellan varvsarbetare och italienare. Mm. Men du skildrar ju i Svekets offer ungdomskravaller, du skildrar konflikter mellan svenska och utländska arbetare. Och det här är ju rubriker som skulle kunna vara hämtade från dagstidningar idag. Var hämtar du din inspiration någonstans? Alltså jag utgår från det som har hänt i Malmö under de här åren. Men sen så har det ju lite av en slump, så har det blivit så att man har både i den första boken Önskans pris och även i den här andra. Så det som händer i mina böcker har alltså klara paralleller till det som händer i dagens samhälle, vilket är lite intressant. Recensenter har bland annat lovordat dig för dina miljöskildringar, stämningarna i boken och dina personporträtt. Och den återkommande huvudpersonen är ju kriminalöverkonstapel Douglas Palm. En sympatisk polis. Hur kom den här karaktären till dig? Han kom faktiskt redan 1995. Då hette han kommissarie Karlsson, för det hette Ankeborgs kommissarie på den tiden. Då skrev jag en kort novell som utspelar sig i efterkrigsmalmö när jag gick på journalisthögskolan i Skurup. Har han några likheter med författaren kanske? Han har tränat boxning och det har jag också gjort en gång i tiden till knät sa stopp. Men det är nog den enda likheten. Och rökningen? För han röker ju ofantligt mycket. Han röker ofantligt mycket, men det gjorde man på den tiden. Man röker kopiöst mycket och det är faktiskt lite intressant, för att jag har fått lite kritik för att det röks mycket i min bok. Men samtidigt har jag också hört läsare som har sagt att ja, men så var det. Ja, vi får se om man lyckas till bok nummer 3, för det kommer ytterligare böcker i den här Malmö-trilogin. Absolut, jag håller på att arbeta med det nu. Tack så mycket, Seth Mattsson. Tack så mycket, tack själv.